Nu ska vi få alltså ett smakprov på plattan. Ge dem en riktigt varmt välkomnande applåd upp på scenen. Först och främst Anaïs Lameche och Fanny Hamlin och som ni känner i bandet Sanna Karlsson. Här har ni play. När man ser er, då är det som att titta på en jättebukett av en massa vackra blommor. Ja, tack så hemskt mycket, det är som en komplimang. Du, känner ni att våren har kommit? Man börjar känna att en smått är på väg. Man börjar, kan ta av sig vinterjackan och börja köra liksom vårjacka och halsduk. Så det känns jätteskönt. Sanne, du är väl så vårig men du bara kan bli, eller? Ja, jag tänkte på det när jag såg dem här. Känner, man får lite bakslag här på all snö som kommer med jämna mellanrum. Man tror att det är sommar, så att nu sätter jag på mig lite somriga kläder. Ja, du har gjort ett statement. Våren har kommit för att stanna, så är det bara. Ja, absolut. Hur är det med romantik och sådär när våren har kommit? Nej, men man känner ju i luften att det är något. Det gör man ju faktiskt här i mars. Och, ja. Är ni singlar? Nej. Ja, det är jag. Vad bra det går för er. Hur känns det? Det känns helt otroligt. Nu när albumet är klart så är vi hur peppade som helst. Vi vill bara ut och göra fler såna här grejer. Och det här med att turnera runt med Beyoncé och det, hur blev det? Nej, men det var ju förut, för 6 år sedan. Det var helt fantastiskt att göra det. Det var världens upplevelse för oss. Nu får vi göra det här i Sverige och det känns helt fantastiskt. Det är jättekul att få göra det här. Och nu idag när vi stod här och det är balkong och grejer och fullt med folk, man blir helt lycklig. Ja, det blir jättekul. Ni känner ju varandra sedan innan, men du var ju ett nytillskott, även om de visste, kände till det lite grann. Hur känns det? Har du kommit in bra i gruppen? Är de snäll? Ja, de är jättesnälla mot mig. Nu har jag fått gått igenom diverse saker och ni har satt mig på prov ordentligt. Nej, men det har gått jättebra. Jag har klarat alla test, tror jag.